jag inte visa hur man gör de här barfotasandalerna. Och de är jättelätta att göra. Och det blir jättefint att ha på fötterna. Så här ser den ut då när man inte har den på foten. Så ja, typ ett långt snöre bara. Och nu när jag visar hur man gör så visar jag ju bara en. Och man ska ju ha två för man har ju två fötter. Så då får ni se filmen igen och göra en till. Och denna gången tänkte jag ha rosa och blå. Här vill jag ha gul och grön. Så då behöver jag 24 stycken rosa och 24 stycken blåa. Sen här, den här lilla runda ringen, det är den man har på tån. Och sen den här stora runda ringen, det är den man har vid anklen. Och till domma ska jag ha gul nu. Och där behöver jag 35 stycken gummiband. Och sen så typ här på baksidan, det är här jag har fäst ihop allting med ett fäste. Så du behöver ett fäste också. Och du ska ha en sån här platta. Och kolla vad pilen är. Och sen börjar du med den färgen du vill. Jag börjar med blå, tänkte jag. Så tar du två stycken blåa och sätter från den till den. Två stycken ska det vara där på. Sätter du där. Sen tar du den andra färgen du ska ha. Jag ska ha rosa. Om du vill så kan du ha samma färg. Så du behöver inte ha två olika. Men du ska alltid ta två gummiband. Och då ska du sätta så här zigzag. Och så två gummiband hela tiden. Nu är det snart hela vägen upp. Det här är de sista blåa och de sista rosa. Så. Så nu ska det se ut så här. Hela vägen. Och så, och tänk på att pilen är uppåt. Så här. För annars blir det lite svårt när du ska ta av det. Så nu ska vi ta de gula. Och där ska du ta bara en hela tiden. Och så sätta. För detta är den som kommer vara vid tån.
Nej. Så du ska inte göra på de tre. Du ska ha tre stycken kvar. Och sen tar du ett gult gummiband och snurrar det. Så det blir två. Om du tycker det är svårt att göra det här kan du ta ett gummiband och så gör den dubbel på kroken. Och sen så kan du bara sätta fast den så. Så det är vilket du tycker är lättare. Sen vänder du den så här. Och så ska du ta av det här gula nu. Så då tar du in kroken förbi de gula där. Ta bak dem och ta den gula där nere. Och dra över. Och så gör du så hela vägen. Så, och så kan du ta ner kroken där. Och håll fast så de gula inte åker av. Och så drar du av hela. Så har du en liten där. Så vänder du. Så nu är ju pelen här borta. Så du börjar här vid det rosa. Sätter du fast de två gula gummibanden du har på kroken. Sätter du fast där. Och sen så drar du ut det. Så här i slutet är ju två gummiband. Det var de du fäste med. Sätter du också där på. Och sen drar du bak dem lite. Och så tar du det rosa gummibandet. Eller där är ju två. Så drar du dem dit. Och sen så tar du de två blåa. Och drar dem dit. Och så fortsätter du så hela vägen ner. Tänk på att bara ta. Nej. De här var de rosa och här ska du bara ta de blåa. Så du inte får med de rosa. För då blir det lite fel. Och där åkte mina gummiband på. Men jag fick upp det. Sen det andra, det sitter redan fast där, så då går jag bara ner här i det rosa. Och så kan jag ta det här. Och sätta fast. Så. Det gick bra ändå. Och ta upp det ovanför det rosa. Och så är det bara att fortsätta. För sånt kan hända, men det är rätt lätt att fixa till. Och om man tyckte det var svårt att göra på det sättet, så kan man typ göra på ett annat sätt. Som ni kanske kommer på är lättare. Nu är vi i slutet, så nu tar vi över den blå. Så, och då kan ni ta ner kroken här och håll fast så att de blåa inte åker av kroken.
Och så drar ni. Så nu har vi början. För här är till tån. Här är den man har typ det långa här. Så nu är det bara denna kvar att göra. Och då så tar ni den igen. Kolla var pilen är. Den ska vara uppåt. Och sen börjar ni sätta gula. Så som ni satte de andra färgerna. Men nu ska ni bara ta en hela tiden. Ni ska inte ha två nu. Utan bara en gul hela tiden. Och sen sätta så här zigzag. Och så tryck ner lite. Så, nu är vi i slutet här. Och då tar ni det sista gula ni har och snurrar det så det blir dubbelt två. Och sen så kollar ni här, sätter ni det och så räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och där var det 7. Där tar ni den här ni har gjort och så de färgade gummibanden. Sätter ni här på då. De blå blir det. Och så sitter den där. Så blir det mitten färg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så är det 7. Och här 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så 7. Så blev det mitten. Och så tar ni här nerifrån igen. Och så tar ni förbi det vi satte där. Det är typ det som fäster det. Så det inte går upp lite där. Så det sitter fast där. Och så gör ni. Som vi gjorde på det andra med färger. Fast nu tar vi det gula bara. Och så gör jag zigzag. Nu kommer det krångliga för man kan dra i detta lite. Och så ska ni förbi dem här och ta det gula som är längst underst. Och så dra. Och om det sitter fast lite som det gör så kan ni ta in kroken och snurra ett varv. Och då så är det inte lika typ hårt och sitter fast. Och så fortsätter ni. Thank you.
Så, och så var det sista. Och så, nu kan ni ta de två och sätta över dem. Så tar ni fästet, så det är lättare. Så det är bara att trycka ner fästet här. Så, och så kan ni dra av. Och så ta försiktigt av dem. Och så. Så. Och sen här kan ni ta den och sätta så. Så är det lättare. Så tar ni fästet igen. Och så trycker ni i det där. Och sen så har ni gjort en barfotsandal. Så nu får ni en till. Så ni har två, så det är till båda fötterna. Så sen kan ni vara fina på sommaren med detta. Hejdå!